Filip Karlsson. Agemo vinner tillbaka. Lucas Raymond som trycker in 1-0 och öppnar målskyttet i den här matchen för Frölunda. Och Lucas Raymond med andra målet den här säsongen i SHL direkt. Max Lindroth. Inget bra byte från Lidköping. Öppnar upp det för Lucas Raymond. Raymond som gör målen, gör sitt andra mål i matchen. Och Frölunda som får en tvåmålsledning. Och det här är ju en målskytt personifierad.